Hej, jag heter Filip. Jag ska läsa Petras prick. Den som har författaren är Maria Nilsson Tore. En kylig vintermorgon vaknar Petra, fast hon inte riktigt vill. Svettig nos och krånglig knut på svansen. Och tassarna känns kallare än is. Långsamt ålar Petra ner från sängen och går till badrummet med tunga steg. Hon har ung stel i hela kroppen och ögonen vill inte öppna sig. Det är något obekvämt med pälsen. Petra kliar, putsar, kammar sig och räknar sina prickar än i sänder. Då ser hon vad som har hänt. En av Petras 1000 prickar saknas. Bara 999 kvar. Hon lägger tassen på den tomma pälsen. Där känns bara jättens snabba slag. Petra vimsar ut i köket. Där gör hon frukost på något vis. När kaffet bränner Petras tunga hör hon pricken bakom sig. Pricken trycks emot utan att släppa ut en lurvig suck. Den verkar längta ut i snön och kylan, men den märker inte Petra alls. Kom, sitt här på din plats där du hör hemma. Petra plockar hastigt upp sin prick och tycker fast den hårt där den ska sitta. Men pricken krånglar loss och studsar bort. Med tejp borde den fastna, tänker Petra. Men pricken tycker inte likadant. Det tycker faktiskt ändå Petra. Men pricken är väl inte samma sak. Petra har en snabb pricken i envis. Det springer tunga och trasslar runt. Tejpen fastnar överallt i huset. Men pricken fastnar inte någonstans. Till slut blir Petra riktigt trött i benen och den stora tejprullen är tom. Så här kan man inte hålla på och jaga. En sån prick passar inte in i en päls. Petra öppnar fönstret ut mot världen och pricken ser ut så glad och fri. Världen känns så väldigt stor och ödslig och pricken ser så skruttigt liten ut. Varför vill inte pricken inte stanna? De andra trivdes ju så bra. Det var något speciellt med just den pricken. Nu när den är borta så vet hon det. Hon väntar sig en av sina guldmedaljer. Den passar helt perfekt där pricken satt. Nu känns det lite bättre, tycker Petra. Jag kan gärna se någon städa borta och tänka. Ibland undrar hon om pricken har det och om den bor i någon annan päls. Hon har små blomsterfrön i fönstret. Tiden går och vintern blir till vår. Kaffepannan puttrar glatt på spisen. Petra visslar på en trudelutt. Hon frågar sig hur livet är där ute. Här hemma är det hemtrevligt och skönt. En vårmorgon när Petra äter frukost hör hon en försiktig liten puff. På andra sidan fönstret sitter pricken. Petras hjärta gör ett glädjeskutt. Du kom tillbaka, säger Petra. Jag kan knappt tro att det är sant. Kom in, berätta nu hur du har haft det. Här hos mig har jag allt precis som förr. Pricken luktar äventyr och väggdamm. Det känns som en vuxen lite grann. Petra doftar hemma damm och kaffe och kramar om varandra riktigt hårt. Vill man få en pricka stanna måste man bestämma lite själv. Och kommer den till slut tillbaka så vet man att man har en riktig vän. Slut.